I den här uppgiften så ska jag ange en primitiv funktion till det här. Jag får då stora f av x en lika med. Här måste jag haft x upphöjt till 2. Men när jag deriverar x upphöjt till 2 så kommer en 2 ner, inte en 3. Så då skriver jag trean här. Så kompenserar jag genom att dela med 2 där. Och sen minus. Här måste det vara x upphöjt till 5. Men när jag deriverar x och till 5 så blir det 5x 4, inte bara x och till 4. Så då måste jag dela med 5 där för att få bort den där. Så där ser den primitiva funktionen ut.